Okej, jag återgår till föreläsningen och jag tänkte nämna att jag har ju gått igenom lite grann början på det här med polynomdivision och exemplet med 1 genom 1 minus x. Det finns ett par till så att säga slides i den här Jamboarden som jag nu kommer att hoppa ifrån, för jag vill komma till lite Haskell-kodning istället, men ni kan titta på dem själva eller i boken. Så nu går vi över till Emacs. Så nu är det då delvis alldeles i början lite grann repetition från föregående föreläsning och sen fortsätter vi in på tensserierna. Så vi börjar med repetition av polynomringen. Så först och främst så definierar jag då polynom här. Jag definierar en datatyp som jag kallar för poly. Den är generisk, alltså polymorf, med avseende på vilken typ av koefficienter jag har. Och den har en enda konstruerare, poly, och sen en lista inuti. Så jag skulle kunna använda bara en lista, men för att inte blanda ihop den här sortens lista med några andra sorters listor så har jag en egen newtype för det. Och som vi pratade om förut, jag har en eval som jag översätter från en poly till ett eller från en lista av koefficienter till en funktion. Och det här typklassen som jag begränsar med den här ring, den nämnde vi förra gången, den är om man säger ja, lika med kan man väl säga additive, add group och multiplicative. Så att den begränsningen som den gör på en typklass är att den ska vara med i både additive, add group och multiplicative. Och de operationerna som finns där är plus, noll, negate, gånger och ett. Det där är väl additive, negate och multiplicative. Så när det står att jag kräver att A är en ring här så betyder det i praktiken att Haskell kommer att skicka runt fem operatorer plus noll, negate, gånger och ett till den här funktionen så att när den används på en konkret typ så är det de som inlinas och beräknas med. I alla fall, det faktum att jag har valt att göra en newtype gör att det blir lite grann extra, vad ska jag säga, skräp kanske är fel ord, men det blir syntactic noise om man säger på engelska. Jag behöver skriva här poly och så några listakoefficienter eftersom poly alltid har en lista, den konstruerar en poly först. Men sen det riktiga jobbet med listan väljer jag att bara skicka vidare till en annan funktion, eval, as. Så att den här har en väldigt snarlik typ. Vi kan lägga dem under varandra så ser vi att det är ju det enda som skiljer är att jag har tagit bort polykonstruerare. Och dess definition däremot då kan jag göra i termer av listans olika konstruerare. Så vad ska jag göra i tomlistfallet? Och vad ska jag göra i listan är inte tomfallet? Och vi pratade om före paus att den här eval L tar ett x till noll om det är ett nollpolynomet. Och den tar ett x till konstanta termen plus x gånger eval as x. Så om man vill kan man sätta parenteser här, men det är inte nödvändigt. Och det är alltså att jag bryter ut en faktor x från alla andra termer än den första. Och så rekursivt anropar jag eval på svansen as här. Så det här typiska mönstret kommer att dyka upp på många ställen. Jag har en eval med ett p för poly och ett eval med ett l för lista. Och de är ja, olika nivåer på samma operation. Så för att bli lite konkret så tänkte jag definiera några exempelpolynom. Som jag har en konstant c och vill att det ska bli ett polynom så kan jag bara göra en lista med ett enda element. Så att om jag nu testar att läsa in det här. Okej, nu klagar den på att funexp blandades in. Någon som har något omedelbart tips? Couldn't match? Ja, okej.
Så jag har skrivit en nolla här, trots att den inte riktigt vet vad den är. Jag var inte tillräckligt disciplinerad. Första steget och sen AS. Ska nästan se. Är det någon som är i chatten som gärna ser? Jag brukar vara för nära skärmen ibland för att se vad som blir fel. Eval L. Det var helt sant. Jag har tydligen importerat en eval. Perfekt, jättebra. Så att jag hade alltså en eval in scope som var från funexp A till A. Det kanske jag ska se till att inte ha. Hiding eval. Så, då hade jag kunnat få ett lite bättre felmeddelande. Hur som helst, nu har jag eval L definierat och vi bör kunna beräkna eval P definierat. Vi bör kunna räkna ut den på konst P av 3. Och då har vi ett konstant polynom. Om jag var jag än ger den för värde så kommer jag få ut 3. Och vill vi se det, konst P3, så kan jag ju se det som att det är poly med en lista med en enda koefficient 3. Jättebra att ni hittade felet där. XP. Ja, här har jag tänkt att göra ett värde som motsvarar polynomet. Alltså polynomet x. Någon som har ett förslag på vad det borde stå här? Vad är listan av koefficienter som representerar polynomet x? Poly 01, ja. Jag väljer att skriva det poly 01 för att vara extra tydliga att det här är formellt gäller för vilken ring A som helst. Så att om jag nu tittar på XP så får jag poly 01, men om jag till exempel vill att den ska ha typen poly av funexp så får jag poly av konst 0, konst 1, eller om jag vill att det ska vara poly av funktioner från real till real. Ja, okej. Okay. Jag kan inte skriva ut funktionen då. Men jag kan alltså skapa ett polynom där koefficienterna är något annat än bara vanliga tal. Så genom att skriva 0 och 1 så får jag det generellt på det sättet. I alla fall, det faktum att jag har XP gör att jag också kan skriva uttryck med minus och 1 och upphöjt till och sådana saker. Så det här x minus 1 i kvadrat som xm1,2 är tänkt att stå för. Det är alltså ett litet polynom. Okej, okay. Och försöker jag beräkna det polynomet så kommer den att klaga. Det här är inte gjort än. För jag har skapat instansdeklarationerna men jag har inte implementerat dem. Så då betyder det att för att kunna få det här värdet att inte bli error to do så måste vi definiera vad minus gör, vad multiplikation gör, vad 1 gör, ja, det är väl vad addition gör. Så det här är eller instansdeklarationen för poly A. Den säger att om vi kan addera koefficienterna så kan vi addera polynomen. Och den här definitionen kör enligt min standardprincip att försöka att göra instansdeklarationer som är triviala, det vill säga ett namn är lika med namn. Och det finns två skäl till det. Det ena skälet är att vi får ge en typ på den här. Och det andra skälet är att vi kan lätt testa funktionen separat. Så det är liksom för att ge typ och för separat testning. Så därför brukar jag ha principen att bara ge värde lika med, eller namn lika med namn i de här instansdeklarationerna. Okej, vad gör den? Ja, i det här fallet så klär den av, konstruerar en poly och så sätter den tillbaka en poly och så använder den en hjälpfunktion för listor. Så hjälpfunktionen för listor är den som gör själva jobbet. Och den tar två vanliga listor, AS och BS. Men faktum är att det den ska göra här är en ganska generell operation. Jag kan säga att det är ungefär lika med zip width plus.
Varning, inte riktigt rätt. Så första frågan då kanske ni undrar, vad är ZipWidth? Ja, ZipWidth, det syns en liten typsignatur nedanför här. Den tar en trearguments, eller en tvåargumentsoperator och lyfter den listor. Så att om jag har addition så gör den punktvis addition. Jag tror att jag inte har importerat. Jo, jag har importerat den. Okej. Okay. Så att jag kan ge den här definitionen, den är typkorrekt. Men det finns vissa exempel som kommer att bli problematiska. Om jag anropar add L till exempel med 0 och 1 har jag inga instanser för. Jag kan skriva så här då. Tomlista och listan 0, 1. Eller listan 1. Då får jag den tomma listan, vilket är inte riktigt vad man skulle vilja få ut. Va? Man vill ju få en addition av listorna, det vill säga den som är lika med 1. Så att även, alltså i alla fall lagen man vill ha för add L är ju att add L tomlista XS ska vara lika med XS. Så att det är en lag man önskar. Så problemet här är zip with plus lista XS är lika med tomlista, vilket inte är lika med XS. Så vi behöver en annan funktion som jag brukar kalla för ZipWidth Longer. Så ZipWidth finns i Haskell-preluden och ZipWidth Longer får vi chans att definiera själva. Så en bit ner här så står det ZipWidth Longer. Den tar precis som opMaybe på förra halvan en operator A till A till A och sen gör den en lista A, lista A, lista A. Så att första argumentet är alltid upp och sen har vi tre olika fall här. Om den första listan är tom, det var ju precis det som vi fick problem med här borta. Att add L av tomma listan borde inte vara tomma listan. Om den är tom, vad ska vi göra då? Vad ska högerledet här vara istället för error to do? BS, ja, det är ett bra förslag. Och varför BS? Jo, för att om vi adderar 0 till någonting så ska det resten vara kvar. Så att när en lista tar slut ska vi inte sluta där tvärt, utan vi ska fortsätta med den andra listan. Och då av symmetriskäl så blir det här AS. Så de två enkla fallen är 0 plus och plus 0. Ja, då tar man den andra komponenten. Kolla att det är fortfarande typ korrekt. Och sen det intressanta fallet när det verkligen ska göra något jobb då. Det är alltså när vi har två listor som båda två har minst ett element. Har ni ett förslag på vad jag borde göra då? Kan jag först säga att det första kolon resten where första lika med och resten lika med. Så vi har ett förslag här. Det står förslaget att första ska vara lika med hake op AB och resten ska vara lika med zip with longer op ASBS. Är det någon som har argument för eller emot? Den är bra nära rätt. Det är bara ett litet typproblem här. Vad är typen på kolon? Just det, op AB. Så att typen på den här operatorn är asymmetrisk. Det första värdet är ett element och det andra är en lista. Så det här bör inte vara en lista. Det hade varit korrekt om vi hade använt plus plus istället för att kombinera två listor. Oj. Ja, nu har jag inte imponerat plus plus, men om det hade varit lista första
Ja, om båda hade varit listor så hade det varit korrekt med den första. Men okej, nu skriver jag op AB och zip longer op ASBS. Vi ser fortsätt rekursivt och kolla om det här typcheckar. Det gör det. Och då kan vi prova vår addition en bit upp här. Och nu får vi den här listan av 1 som vi förväntar oss. Och gör man det i praktiken om vi skickar in någon längre lista så får vi alltid ut den. Och det är inte bara specialfallet med 0 som fixas, utan det är också sådana här saker som att om vi har en lista som är kortare fast ändå inte tom, så kommer det rekursivt att komma ner till det fallet efter ett tag. Så nu adderar den 1 plus 1, 2 plus 2 och så får vi 2, 4, 3, 4. Okej, vad bra. Nu har vi byggt upp ganska stor del av den här. Vi behöver också en nolla. Jag kommer inte att fundera så mycket där. Det är poly, tomma listan. Och en etta är poly av one. Stämmer fortfarande. Jag har också valt här att inte ägna tid åt att härleda den korrekta definitionen av mull-p. Den kan ni härleda som en del av en av bonusuppgifterna. Utan jag kommer bara ge den som fall här så att vi kan testa. För nu tror jag nämligen, okej, det är inte riktigt klart än. Så det jag vill göra som här är att jag säger, okej, anta att vi har addL. Den har jag skrivit här uppe. Och då behöver vi definiera en ny operation som heter scaleL som kommer vara användbar i flera fall senare också. Och scaleL, den tar ett värde A och multiplicerar alla koefficienter i den andra listan med den. Så scaleL av en skalär S säger vi. Den är map S gånger. Alltså multiplicera med S överallt. Så notera att map tar en funktion och en lista. Här skriver jag inte ut listan, men den listan är andra argumentet här. Och den kommer att multiplicera varje värde i resten av listan med S. Och jag tror att det här var alla to-do i, ja, precis i första halvan. För jag har också valt att, sorry, negate. Jag har fördefinierat negate också, för den är så pass tråkig. Så om jag vill göra negate så gör jag map negate. Varje koefficients tecken byts om jag byter tecknet på polynomet. Så med de här negate, zipwidth, scale, multiplikation, 0, 1 och addition så får jag då alla byggstenar jag behöver för mitt lilla, lilla exempel, x minus 1 i kvadrat. Så låt oss testa x minus 1 i kvadrat. Okej, mycket jobb för en litet enkelt polynom, 1 minus 2, 1. Men det är förstås väldigt enkelt att skriva istället xp minus 1 upphöjt till 10. Nu gjorde jag page up istället för return. Vilket då är kanske inte lika uppenbart att det hur man skulle räkna ut för hand. Ja, så nu har vi då några exempel på polynomer. Vi ser att vi kan räkna med dem. Det jag vill komma till är det här steget när man börjar titta på potensserier. Och det som är lite spännande i det här sammanhanget, det är, ja, på väg dit kan vi säga att jag vill titta på några algebraiska egenskaper. Så en sak som vi har konstaterat är att en lista med bara ett element, det är ett konstant polynom. Så att om vi evaluerar listan med bara ett element på x så får vi alltid det här värdet a tillbaka. Om vi har en lista som inte, som vars första element är 0, alltså vi börjar med 0, ja då har vi ingen konstant utan vi har direkt bara x gånger i vall as x ska det stå där. Så att det betyder att om vi har en generell lista, a följt av as, så innebär det att vi kan se det som listan av det konstanta polynomet plus resten. Så vi kan alltså dela upp. Vi kan tänka oss att när man har en lista på den här formen så kan man tänka sig att ja, men det är det konstanta polynomet och sen bryter ut x i resten. Så vi har alltså någonstans att 0 kolon, vilket är typ lista A till lista A ungefär. Det blir väl en additiv också då.
om man vill vara petig. Så att den här är en funktion som lägger till sig själv först i en lista och den motsvarar x gånger i högerledet här, så att säga, i semantiksidan. Och motsvarar, det kan man skriva med homomorfi här också, men det behöver vi inte göra. Utan det är intressant i alla fall att tänka på att när man delar upp fallet A kolon A så kan det ofta vara bra att tänka på det i termer av att man separerar polynomet i den konstanta delen och den delen som är, man kan bryta ut x ur. Okej, power series. Så jag kommer att utnyttja det faktum att listor i Haskell inte behöver vara ändliga. Som jag till exempel säger, let ones lika med ett följt av ones, så har jag en lista som är oändlig. Det är inte så kul att titta på den. Den bara håller på och skriver ut ettor i all evighet. Och jag vet inte om jag kan lyckas bryta av den heller. Vi försöker. Jag tror det brukar gå efter en stund. Ja. Så att om jag tar take 100 från ones, så får jag en lista med 100 ettor. Så det är ett exempel då på att Haskells datatyp, om jag nu kollar typen här, ones, Haskells datatyp för listor är egentligen mer än bara ändliga listor. Den innehåller också oändliga listor. Det betyder att jag kan definiera en annan typ synonym, PS, som är power series, som är lika med poly. Och bara för att hålla isär på vad jag vill göra då. Så från och med här så vill jag tänka på de här listorna som potensserier som kan hamna bara oändligt långa. Problemet som du såg här är att jag måste hela tiden plocka ett ändligt prefix om jag ska beräkna värdet av en sån. För en oändlig summa kommer här ska du inte kunna beräkna. Det kommer att ta oändlig tid. Så jag definierar här en hjälpfunktion, eval ps. Så vi hade eval p förut. Och nu så det jag gör är att jag plockar ut en koefficienter, en lista med n koefficienter och sen kör jag vanliga eval p. Och ja, att take p här är bara den vanliga Haskell-preludfunktionen take som tar de första n elementen i listan. Så eval ps, nu ska vi se, om jag vill använda ones här så får jag säga ta de 10 första komponenterna av poly ones. Ja, det här är en funktion då. Och den här funktionen måste jag applicera på någonting. Se att jag applicerar den på 0,1. Ja, då får jag värdet 1,1111111. Då kan man undra sig, hur kom det sig att jag fick det här mönstret? Ja, det är ju lite kul exempel att eftersom vi har koefficienterna gånger x upphöjt till i för alla i, så betyder det att om vi tar a i gånger x upp i i här, summa a i x upp i i, och om x är lika med 0,1 så får vi då, om a i råkar vara ett heltal, om x är lika med 0,1, om alla a i är heltal mellan 0 och 9 så får vi decimalutvecklingen av ett reellt tal. Alltså koefficienterna är decimalutveckling av det reella talet. Så att det är lite skojsätt att kolla vad listan är ifall listan är någorlunda enkel genom att göra detta. Om jag istället skulle ta 0,01 då skulle jag få de här ettorna på varannan position. Och jag kan förstås ha andra listor som är lite roligare. Ja, men vi kan ta let fo lika med 1 kolon 2 kolon 3 kolon fo och sen kolla vad eval fo ger. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Ja, det var bara en liten aside, men det kan vara lite kul att testa ibland. Det jag vill komma till är derivater och integraler. För det är nämligen så att jag vet
på mattesidan, det stora D, för att derivera. Så att om jag tar en lista av koefficienter, evaluerar den till en funktion och sen deriverar den, så skulle jag vilja ha en funktion där L, eller där P också. Det kan jag skriva där P här. Ja, okej. Okay. Det blir rätt eval då, eval P så. Så att jag förväntar mig att jag ska definiera en koefficienttransformerare som gör derivering. Och den är inte särskilt svår att skriva. Första exemplet är då, hur deriverar jag det konstanta polynomet som är noll? Vad är derivatan av noll egentligen? Någon som har ett förslag? Ja, det är noll. Och jag vet att det är en lista här, så jag kan lika gärna skriva listan då. Om det inte är noll så har det minst ett argument, och jag vet att det första argumentet är den konstanta termen som kommer att försvinna. Så jag matchar inte ens på den. Jag bara säger att okej, okay, listan börjar med någonting. Tyvärr, vi kommer aldrig att få se det värdet igen. Det kommer att slängas bort, för derivatan bryr sig inte om konstanta termer. Men däremot listan AS behöver jag göra någonting med. Och om man då tänker här, tänker jag, meningen skriver. Så vi har alltså en lista A0, A1, A2, A3 och så vidare. Som motsvarar polynomet A0 plus A1 gånger x uppe till 1 plus A2 gånger x uppe till 2 plus och så vidare. Så deriverar vi den här, om jag nu gör lite mer space. Oj. Om vi deriverar den, så förväntar vi oss att A0 ska försvinna. Vi ska få A1, ja, vi ska få faktiskt 1 gånger A1 gånger x upp till 0. 2 gånger A2 gånger x upp till 1. Ja, om vi nu fortsätter så blir det 3 gånger A3 gånger x upp till 2 plus och så vidare. Alltså notera att vi har A1 har liksom varit koefficienten framför x upp till 1, och nu blir det koefficienten framför x upp till 0. Och det vi har gjort här är att vi har slängt bort A0, så att listan AS, den är A1, A2, A3 och så vidare. Och sen ser ni att det som finns som koefficienter här, som är framför x upp till 0, det är alltså första värdet där är 1 gånger A1. Jag skriver det där, och sen efter det så är det 2 gånger A2, och efter det så finns det 3 gånger A3, och efter det och så vidare. Så att vi har alltså en lista där vi har multiplicerat koefficienterna med 1, 2, 3, 4, 5. Och jag har definierat en liten hjälpfunktion här. Som ger en oändlig lista med start på 1. Så att vi får ta take 10 av count up. Oj, vad klarar den på nu då? Ja, okej. Okay. Count up från vad då? Count up från 1 till exempel. Så 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Det är det som countup gör. Den gör en oändlig lista, och det betyder att jag kan använda den vanliga funktionen zipwith här och säga zipwith countup 1 med listan AS. För då får jag precis de här koefficienterna. 1 gånger A1, 2 gånger A2, 3 gånger A3 och så vidare. Låt oss se om jag har fått rätt typ på detta. Inte riktigt. Couldn't use match accepted type. Count up one. Ah, sorry. Jag hoppade över ett steg. Så zipwith tar 3 argument, inte 2. Först tar den en operator, i det här fallet multiplikation. Sen tar den första listan och sen tar den andra listan.
Så zip with multiplication, numbers from one up, and the coefficient list tail. Okej, nu då. Nu tycker den här typen är rätt och vi kan prova den här där L på till exempel mitt x-polynom. Nej, sorry, där L kan jag inte testa, där P. Så mitt konstant, eller mitt x-polynoms derivata är konstant 1. Om jag hade den här andra, vad var den? X minus 1 i kvadrat. Ja, nu får man ju försöka minnas då vad x minus 1 i kvadrat var. Så den här koefficientlistan 1 minus 2x plus x kvadrat. Ja, minus 2x derivata blir minus 2. X kvadrats derivata blir 2x. Så att jag kan alltså derivera plötsligt godtyckliga polynom. Och inte nog med det. Jag kan göra motsatsen. Så precis som jag pratade om att definiera recip med hjälp av mull. Eller specificera recip med hjälp av mull. Så kan jag också specificera integral med hjälp av derivata. Så jag vill att... Ja, vi kan ta integvarianten här. Så integ är... Där P integ. Det har stått integ i boken så därför skriver jag integ istället för int P. Så integralen av CS, alltså polynomet eller potensserien motsvarad av CS med start på en konstant C. Om jag sedan deriverar den så ska jag komma tillbaka till CS. Så om jag först integrerar och sedan deriverar så ska jag komma tillbaka dit jag startade. Går man åt andra hållet så förlorar man den här konstanten. Om jag först deriverar så förlorar jag första elementet i listan. Och sen integrerar jag så kan jag inte sätta tillbaka det elementet så rätt. Så därför tar jag integralen först här. Så den här funktionen har jag då givit som en hjälpfunktion vanligt. Det är värt att notera bara först att jag använder field som begränsning här istället för ring. Så då frågar man vad är field? Ja, field är både ring och mallgrop. Och vad är då mallgrop? Så mallgrop är den som har den här recip och division. Så att det räcker inte med multiplikation för att definiera integrering. Jag behöver också division. Men det är egentligen en ring med division också. Okej, så om jag ska integrera. Så kom ihåg att jag representerar en funktion som ett polynom här och så har jag en konstant som jag vill att den ska börja vid. Då anropar jag hjälpfunktionen int L och där så måste jag då säga vad är konstanta termen och vad är resten. Och jag vill att den ska uppfylla den här specifikationen. Jag ser att den syns faktiskt längst upp på skärmen fortfarande. Så derivatan är zip med gånger från 1 uppåt. Och det betyder att det är i princip, ja, man kan göra en formell härledning här, men i princip kan man tänka sig att den måste göra zip with delat med count up one någonstans. Alltså ta koefficienterna för x upp till 3 till exempel och dividera med 3 istället för multiplicera med 3. Allt för att det ska ta ut varandra. Så det som händer i praktiken, vi kan titta på härledningen senare, att jag börjar med konstanten c. Så att om värdet för polynomet är 0 så petar jag in c där. Den konstanten bidrar jag med. Det här kan ni tänka på också när man skriver integraler vanligen. Så har man en sån här lös konstant som man lägger till. Och den konstanten är första argumentet här. Så det är konstanten i integrationen. Plus, ja, då ska jag göra någon slags zip with här. Och jag ger tinten att det ska använda division. Och så är det två listor då. Och den ena listan ska vara CS. Men vi vill dividera CS-koefficienter. Så den andra listan måste vara de här. Vad jag sa nu? Count up one. Så nu har jag ju som sagt skrivit den här utan att härleda den. Så den här kan ju vara så att den gör fel. Men vi kan i alla fall testa den här specifikationen. Så om vi klistrar in här och säger spec int av C och CS är att där P av index CS ska vara lika med CS. Ska vi se. Är det någonting klagar på? Ja, okej. Okay.
Jag har alltså inte importerat nästan någonting från preluden. Och det är faktiskt... Ja, vi gör så att vi importerar den helt enkelt. Vi importerar inte bara likhet utan också... Inte bara klassen likhet utan också operatorn. Lika med, lika med. Oj. CS. Var var jag någonstans? Så. Ja, nu så går den att köra. I alla fall typchecka. Så om jag vill testa den här specifikationen av integral med en konstant 17 och ett polynom som är 1, 2 och 3. Okej, vad klagade den på nu? Ja. Jag har gjort allting polymorft än så länge så jag får göra en så tråkig polynom istället. Vi använder den, anropar den på 1, på 1 och så tar vi den här xm, x minus 1 i kvadrat. Okej, okay, så där verkar det vara korrekt i alla fall. Och jag kan ju också göra xm1 gånger, eller jag kan ta den här upphöjd till 2. Nej. Upphöjd till plus så var det. Ja. Så att det verkar som att den fungerar. Formellt bevis av det kan man ju ta separat. Men det intressanta är att den här både i definitionen av integ och i definitionen av derivata är verkligen, verkligen korta. Men de är faktiskt produktiva. Och produktiva betyder att de levererar värden i en bra takt, vilket gör att jag kan definiera saker som är lite mer intressanta. Så till exempel, om jag nu vill representera exponentialfunktionen som en potensserie, formell potensserie. Alltså exponentialfunktionen, då menar jag den funktionen exp som var exp av 0 är lika med 1, exp av 1 är lika med vad det nu är, 2,8 någonting. Vi kan ju i och för sig kolla vad exp 1 är, 2,7, 1, 8 och så vidare. Den exponentialfunktionen. Så jag vill definiera den och det råkar vara så att den har en väldigt trevlig egenskap när det gäller derivering. Är det någon som minns vad den egenskapen är? Vad är funktionen exps derivata? Alltså, vad är d av exp? Exp, ja precis. Den är lika med sig själv som derivata och exp av 0 är lika med 1. Så de två egenskaperna kan vi använda för att definiera den här i termer av integral. Så exp är lika med integralen av exp med start i 1. Sådär. Alltså om vi börjar med 1 och sen integrerar så ska vi få tillbaka samma sak. Och det här är ju nu en integralekvation kan vi säga. Det motsvarar den här derivatekvationen. Om vi skulle skriva den med derivata skulle den inte vara produktiv. För att då tar vi bort ett element hela tiden ur listan. Vi behöver bygga listan. Och då gör vi den integralformen av den. Men den här ekvationen är typ samma sak. Alltså det som står här. Som att jag skulle, om jag nu säger att stora i är integral, om jag integrerar båda sidorna så får jag i där istället. Så att det är det som jag har skrivit här. Integralen start med start i 1, det är det som är exp 0 lika med 1 av exp. Okej, nyfiket, nyfiket. Vad har vi gjort nu? Jag har skrivit 1 istället för 1. Så då är frågan, hur kan jag kolla om det här verkar vettigt? Jo, jag kan göra en eval PS med, säg, 10 termer av min exp-p-funktion i 1. Då är frågan, okej, okay, är det här rätt eller ej? Ja, jag kan ju subtrahera den riktiga exp-funktionen i 1. Och då ser jag att det är till 7 decimaler är det korrekt om jag har med 10 termer i den här summan. Men summan behöver inte sluta vid 10.
Om jag tar med 20 termer så får jag 0 i diff. Så att det här är alltså en implementation, en numerisk implementation av exponentialfunktionen. Skriven med hjälp av den här raden, integraldefinitionen där, definitionen av division och så vidare. Alltså den arbetar med koefficientlistor hela tiden och sen bara evaluerar den. Jag kan ju också ta take p 5 element eller något sånt av den här exp p för att se hur den ser ut. Alltså 1, 1, en halv, en sjättedel, en 24-del tror jag. Jag tror att vi kan tvinga den att bli ett polyrational också. Ja, här ser man då en endel, en halv, en sjättedel, en 24-del. Och det här, det finns ju inget som hindrar att jag plockar ut de 15 första värdena. Det är smidigt. Så jag kan alltså då approximera exponentialfunktionen och vi har 4 minuter, vilket jag faktiskt tror räcker till att definiera också sinus och cosinus. Så sinus och cosinus är också funktioner som har derivator som är, jag kan skriva den i samma format här. Derivatan av sinus är lika med cosinus, derivatan av cosinus är lika med minus sinus. Om jag då försöker skriva dem i integralform så betyder det här att sinus är lika med integralen av cosinus och cosinus är lika med integralen av minus sinus. Och då kan jag bara sätta igång och implementera det. Alltså sinus är integ med start i 0 av cos p. Och cos p, den är integ med start i 1. Det är precis att det var utanför radbrytningen här. Med start i 1 av, inte riktigt sin p, men negate sin p. Nu har jag förstört min kommentar där genom att skriva över den. Det stod cos lika med. Kanske tar det på nästa rad istället. Nu får vi se om jag har lyckats skriva in alla tecken rätt. Okej, 0 och 1 får jag vara polymorfa med. 0, 1. Men i övrigt så går det igenom typcheckningen. Så nu har jag alltså definierat sinus med hjälp av cosinus och cosinus med hjälp av sinus. Så att de, precis som att exp var rekursivt definierad så är även sin och cos rekursivt definierade. Det är bara att de är ömsesidigt rekursivt definierade. Så då är frågan, är den här produktiv? Kan jag verkligen använda dem? Och då kan jag ju ta samma slags idé, samma koll där. Hur, ja, kanske 15 termer är lite att ta i, vi tar 10. Så det är lite svårt att läsa, men det första termen, koefficient, är 0. Sinus är 0 i 0, så det är bra att den första koefficienten är 0. Sen är den 1, alltså ni kanske minns att sinus epsilon är ungefär, ungefär lika med epsilon. Alltså den är till första ordningen kan approximeras av en räta linjen x. Och sen nästa koefficient är 0 igen och sen är det minus en sjättedel och så vidare och 0. Och på samma sätt kan jag plocka ut koefficienterna från cos p. Cos, inte kon. Att dess första koefficient är 1 för cosinus och 0 är 1. Och sen är den, har den ingen linjär term men den har en kvadratisk term på minus en halv x kvadrat. Och så vidare. Så att jag kan alltså dels få datorn att beräkna de här sekvenserna och med hjälp av dem så kan jag ju då också göra eval PS 10 steg av cos P ja, i 1 till exempel och jämföra det med riktiga cosinus av 1 maskinimplementationen av det. Och om jag drar till med 20 termer istället så får jag fel 0. Alltså fel 0 betyder ju att det är mindre fel än vad double kan särskilja. Så att det jag har visat är då att man kan räkna ut de här med hjälp av datorn. Men de här definitionerna är så pass enkla att det går att dra runt det här hantverket för hand. Alltså att ta koefficienterna och steg för steg räkna ut dem. Det är någonting som definitivt går att göra för hand. Och det brukar komma sådana frågor på tentan. Så det kan vara intressant att,
att öva på att genomföra den här typen av integralrekursiva ekvationer även för hand. Inte för att man ska räkna ut 10 eller 20 termer då, utan kanske de första tre eller så. Okej, så det vi sammanfattningsvis har visat under den här halvan av föreläsningen är då först att definiera operationerna för ringar, polynomringar, och sen att utöka det till ett fält där man genom att lägga till division, och att i det fältet har man väldigt trevliga egenskaper, nämligen att man kan göra derivator och integraler som gör att man kan lösa diffekvationer, differentialekvationerna, som att x ska vara lika med integralen av x på sådana saker. Och lösningen man får ut är produktiv i meningen att vi kan verkligen plocka ut så många koefficienter vi vill ha och använda dem för att beräkna andra uttryck sen. Och det var vi hann med idag. Tack, hej!